Hej på vänner, Fredrik här med en ny video. Och i den här videon så tänkte jag tipsa om en sak som är 3D-printer. Det är en produkt som gör det möjligt att skapa plastdetaljer. Det vill säga ifall någonting som har gått sönder i husbilen så kan man enkelt skapa det med just en 3D-printer. Så är ni intresserade? Häng på så ska jag visa. Ja, vad är en 3D-printer för någonting? Ja, ni ser det på den här bilden. Så här ser den ut. Jag kommer att lägga under den här videon en länk till Kjell & Company under den här videon. Om ni är intresserade så är det bara att klicka på den så finns det mer information om just den här skrivaren. Och det finns också redan sajter där ute som har skisser som man laddar hem. Om man nu tycker om någonting, man kan gå ut på sidan och sidan ser ut så här och heter thingiverse.com. Här kanske man kan få inspiration med mera. Varför en del jag vill tipsa om just den här 3D-skrivaren, det är just det att det är ju jättedyrt bara vi ska köpa någonting till husbilen som har gått sönder, någon plastdetalj och så vidare. Det finns en här lock som man sätter vid avgasröret på utsidan av bilen, husbilen då, där från pannan så att den ska droppa ur vattnet så att det inte rinner längs med och fryser. Bara en sån liten detalj kan man skapa själv. Och Janne på vår YouTube-kanal har fixat lite hemma hos sig med sin Ender 3 3D-printer. Och han håller på med, i den här videon håller han på med att printa ut en kåpa till sin bassbar. Och en bassbar, det är ju en kopplingsplint som man kommer med kablar från olika håll och kopplar till en och samma plint. Och på de här bassbaren så brukar det inte vara kåpe på, skydd. Och det vill man gärna ha så att det inte blir någon kortslutning eller någonting. Någon kommer på pluspol eller något sånt. Så att vi ser vad Janne håller på att fixa med. Och så ser ni också hur den arbetar just den här Ender 3 3D-printen. Så varsågod Janne! Som sagt, det är egentligen bara fantasin som sätter gränser när det gäller just när man har en 3D-printer. Den kanske är dyr att köpa in i början. Den går på mellan 2000 och 2500 upp till 3000 olika varianter på skrivare då. Men som sagt, är man lite händig och håller på så kan man skapa mycket med just en 3D-printer. Till hemmet, till husbilen, till bilen, till cykeln. Ja, det är egentligen bara som jag sa. Fantasin som sätter gränser. Gå gärna ut och kolla lite mer vad som står gällande just 3D-printern. Jag lämnar en länk här nedanför videon där ni kan gå ut och kolla lite. Det kanske är någonting som intresserar er. Och jag tror att, ja, har man lite kreativitet så är det jätteskoj att skapa just de här sakerna som kanske har gått sönder eller man håller på med ett projekt och vill tillverka lådor i plast eller skyddskåpor. Eller gå gärna ut och få lite inspiration på sajten där det enkelt
folk som har lagt ut vad de har skapat med just en 3D-printer och har också skisser som egentligen enkelt att bara ladda upp till sin egen 3D-printer och printa ut. Den länken till den sajten lägger jag också under den här videon. Ja, det var ett litet tips ifrån mig till er. En 3D-printer, hur den funkar och så vidare. Och med 3D-printen, att inte glömma, man behöver ju köpa material, plastmaterial. Plastmaterialet heter filament och finns att köpa. Ni kan gå ut på just den länken jag har under videon här så ser ni mera vad som behövs. Ja, ett litet tips så här i sommaren när man kanske har lite tid över på semestern och greja med lite olika projekt och så vidare. 3D-printer, Ender 3 finns. Ja, som vi brukar säga, ha det gott där ute, ta hand om varandra, kör snyggt, kör säkert. Tills nästa gång, hej på er!